Vad många inte vet är att det här tecknet egentligen betyder en siffra resten nollor. Denna regel använder man sig av i överslagsräkning. Och överslagsräkning använder man sig av när man vill räkna ut något på ungefär om man inte har någon miniräknare. Om man vill veta vad 34 plus 69 plus 48 ungefär är så avrundar man till en siffra och resten nollor. Det blir 30 plus 70 plus 50 och det kommer då vara lika med 150. Samma sak gäller om man vill räkna ut 689 minus 312. Det kommer bli ungefär en siffra resten nollor 700 minus 300 och då vet vi att det kommer bli 400. Vi tar några exempel på det här. 5,9 plus 63 plus 728 blir med hjälp av överslagsräkning 6 plus 60 plus 700. Och då kan man lätt räkna ut att det blir 766. 1,6 gånger 89 kommer bli ungefär lika med 2 gånger 90. Och då blir det lika med 180. Och 4,2 gånger 163 blir med regeln en siffra resten nollor 4 gånger 200, vilket är lika med 800. Vid division får man tänka lite annorlunda. Om man ska räkna ut 23,7 delat med 5,8 så är det nämnaren man avrundar till en siffra resten nollor. 5,8 kommer att bli 6. Och sen så avrundar man täljaren till någonting som är delbart på 6. I det här fallet så är 23,7 ganska så nära 24. Och 24 delat på 6, det kommer då bli lika med 4. Vi tar ett exempel till på division. 279 delat på 21. Nämnaren kommer då bli i det här fallet 20. Och sen tittar vi på täljaren och då så kan det ju bli 280. 280 delat på 20, ja om vi stryker de här nollorna, så 28 delat på 2, det kommer bli 14.